Vår tanke med den här boken är att berätta om varför man ska hålla på med så flummiga frågor som värderingar, företagskultur, värdegrund och kanske framförallt hur man gör i praktiken för att jobba med sådana frågor. Mm, vi har kokat ner kan man säga i 8 praktiska verktyg så att man ska förstå hur man gör för att gå ifrån 5 flummiga värdeord som är vanligt till väldigt vardagliga praktiska handlingar. Och så utgår vi från 8 företagsberättelser. 8 företag får berätta sin historia. De har olika storlek, olika branscher, olika ägarstruktur. Och de berättar hur de har gjort i praktiken för att bygga en så stark kultur som de har gjort. Mm. Ja, dels är det en bok som vi själva har saknat när vi tittar på de här frågorna. Det finns ingen bok som belyser värderingar ur det här perspektivet tycker vi. Och sen så vill vi gärna öka samtalet och skapa en debatt kring värderingar i näringslivet. Det finns en debatt idag som är väldigt fokuserad på etiskt, moraliskt, hur man inte ska bete sig. Vår bok har ett annat fokus mer på hur vill vi bete oss och vilka värderingar är det som skapar goda beteenden i en organisation och i det specifika företaget. Den är skriven för alla typer av ledare kan man säga. Vi hoppas ju att man ska finna inspiration och även väldigt praktiska råd och tips. Vare sig man är vd för ett stort börsnoterat företag eller man är nybliven entreprenör och precis påbörjat sin företagarresa och vill bygga någonting. Eller att man är idrottsledare för det lokala fotbollslaget. Vi tror att alla som sitter i en ledarskapsposition kommer att hitta mycket nytta i den här boken. Mm, för att sammanfatta, vad får de ut? De får mycket inspiration, hoppas vi. Och att de får väldigt tydliga och praktiska verktyg för hur man ska göra för att bygga kultur kring sina värderingar.